Axel Oxenstierna är ett fall för sig. Ingen svensk har utövat så mycket makt under så lång tid. Närmast till hans ligger Gustav Vasa, men Sveriges europeiska inflytande blev aldrig lika stort under dennes långa regering. Sin makt använde Oxenstierna till statskonst. Han var långsiktig och målmedveten. Han skrev, förhandlade, talade och ledde möten, steg upp vid fyra femtiden och lät ljusen brinna till sent om kvällen. Den ständiga verksamheten var nödvändig för att lösa varje dags uppgifter. Det är imponerande nog, men det väsentliga är något annat. Samtidigt som kanslern hanterade alla trängande behov, lyckades han vända nödlösningarna till något mer bestående. När jag skrev biografin slog det mig att Oxenstierna själv tidvis försvann ur skeendet. Ändå utvecklades saker och ting åt det håll han ursprungligen hade skisserat. När Richelieu red ut genom Paris portar, bäckade den franska förvaltningen samman efter bara ett par veckor. Oxenstierna seglade över till Preussen 1626 och kom inte tillbaka förrän tio år senare. Men ändå knegade den svenska förvaltningen på och höll både riket och trettioåriga kriget gående. Förklaringen är att en stor del av kanslerns arbete inriktades på att konstruera mekanismer som skulle fungera även när han själv inte fanns där. Han skapade strukturer som skulle länka besluten och åtgärderna i hållbara banor. Minnet av Oxenstierna rymmer en paradox. Medan han verkade vara kriget huvudsaken, det civila statsbygget ett medel och nå målen. I tidernas fullbordan har krigsmakten länge sedan skruppnat samman i historiens skräpkammare. Medan det är hjälpmedlen som förmått prägla Sveriges utveckling in till denna dag. Bisak har blivit huvudsak. Den första civilisten, som Geijer kallade honom, har blivit historiens hjälte. Axel Oxenstierna verkade långt före managementlitteraturen. Ändå kan han kännas som föredöme den dag som idag är, för chefer i den offentliga sektorn lika väl som i den privata. Hans strukturer tvingade fram samverkan, inom och mellan kollegierna, samtidigt som de tydligt fördelade ansvaret. Han månade om bemanningen, han höll reda på vart begåvade bondpojkar tog vägen, han såg till att utbildningssystemet rustades upp, och han skapade bryggor för den besvärliga övergången från teoretiska studier till praktisk verksamhet i kronans tjänst. Omsorgen om matroserna på skeppet Oranjeboom och de gamla knäktarna i Tyskland är en annan sida. En lustig detalj är att åtskilliga tjänstemän i kansliet döpte sina söner till Axel. Andra generationen vinblad, Bemer, Liljeström, Kantersten, Gyldenklo och Gyldenkrans rymmer alla en axel. Söner till fäder med Oxenstierna som patron. Han fortsatte alltjämt att studera, även när han hade de viktigaste förrättningar för händer, mindes drottning Kristina sin kansler, när hon i Rom tecknar ner sina memoarer. Oxenstiernas intellektuella öppenhet och systematiska letande efter nya uppslag är ovanliga bland dagens politiker och tjänstemän. Det var egenskaper som gick hand i hand med förmågan till reflektion och begrundan. Ofta börjar kanslern med att pröva sig fram. Det kan ha med politiska blockeringar att göra, men det är frestande att också se ett inslag av administrativ klokskap i detta. Biskop Johannes Rudbeckius fick gå före de andra stiftsstäderna med gymnasiet i Västerås. Ett par ståthållare fick granska fogdar åt kammaren innan landshövdingarna infördes över hela landet. Först när några experiment hade fallit väl ut generaliserades de till ett allmänt bygge. Kanske är det därför som regeringsformen 1634 har fått ett sådant bestående inflytande. Som konstruktion var det något helt nytt, men många av stenarna var noga utprövade och sammanfogade under de första 20 åren av kanslerns ämbetstid. Denna eftertanke och begrundan gjorde inte halt inför hans egna åtgärder. Kvantullen, boskapspenningen, patronatsrätten och städernas handel är exempel på frågor där erfarenheten blev en annan än kanslern hade hoppats och där han då tar konsekvenserna och förespråkar en omprövning av vad han själv varit med om att skapa. 42 år med samma kansler hade kunnat bli liktydigt med stagnation och tillbakagång. Oxenstiernas osentimentala hållning till sitt eget verk var nödvändig för att hans långa ledarskap inte skulle bli en hemsko på rikets utveckling. Idag förknippas Axel Oxenstierna nästan alltid med olika regelverk och institutioner. Kollegierna, hovrätterna, länsstyrelserna, posten, Kommerskollegium, Post och inrikestidningar. Men han utövade lika stort inflytande genom det etos som han bidrog till att skapa. Rikskanslern införde normer för hur förvaltningen skulle arbeta och hur ämbetsmännen borde bete sig. Även om det tog sekler att leva upp till dem, hade han satt ett riktmärke för nya generationer. När Oxenstierna kom tillbaka från sina tio år i Tyskland, vägrade han att inta sin plats vid rådsbordet innan han hade avlagt räkenskap för uppdraget som rikets fullmindige legat. De andra häpnade, men sa sig att så borde man kanske göra även framgent. En besvärlig fråga var den korruption som graserade i dåtidens Europa. Det mesta kunde köpas för pengar, Skänkerna tog även oxenstjärna emot. Han blev en av landets rikaste män under sin tid i kronans tjänst och han var inte främmande för att besticka andra. När holländska köpmän knorrade över de svenska licenterna, tullarna, i Östersjöhamnarna föreslog han att man skulle ta en del av intäkterna och använda dem till att muta de ledande männen i Holland. Men för svensk del var han glasklar. Hästar och silverpokaler som hedersgåvor var en sak, rena mutor en annan. När hans förra handsekreterare Peter Schmaltz hade fått betalt för att göra fransmännen små tjänster vid sidan av, kallade Oxenstierna hem honom och tog honom ur tjänsten, med påföljd att Schmaltz rymde och gick över till kejsaren. När de centrala stadsfunktionerna skulle bemannas fanns det inte tillräckligt många skickliga adelsmän. Ståndets privilegier hamnade i konflikt med kronans krav. Till riksrådet lät han fortfarande den gamla adeln gå före. Men när det gällde kollegiernas ämbetsmän satte han kompetensen främst. Kanslerns studiekamrater från Tyskland, som blivit kyrkoherdar och biskopar hemma i Sverige, höll honom underrättad om duktiga mjölnarsöner och begåvade trossdrängar. Löftena skickades till gymnasierna och sen till Uppsala. De klättrade i leden och blev sekreterare, överstar och ibland riksråd. När de närmade sig de nivåer som adeln hade förbehållit sig och de sina, så fann kanslern på råd. De dugande uppkomlingarna blev själva adelsmän, så att stormaktens första halvsekel blev cirkulationens tid. Detta var inte okontroversiellt. En gång hamnade han i gräl med Jacob De la om behovet av nya tjänstemän i Kammarkollegiet. Kanslern räknade snabbt upp några namn som han hade på lut. De Lagardi protesterade. De där var ju alla ofrälse. Citat. Däremot, hans excellens kanslern invände att de skulle alltid begynna på den lilla ändan förrän de komma till den större. Den som inte kunde eller ville taga pennan i handen och skaffa sig denna övningen, därmed att förtjäna sitt bröd, han vore till sådana ämbeten icke bekväm.” Rikskanslern byggde upp strukturer som skulle skola lovande unga män till de tjänare som kronan behövde. Men rikskanslern insåg att det krävdes mer. Efter studierna i Tyskland hade han själv satt sig i det som kallades gamla arkivet och läst statshandlingar från de gångna hundra åren innan han inledde sin bana som sändebud och statsman. Nu skisserade han samma lärogång som inledning till statstjänsten för andra unga förmågor. Det är ett program som fortfarande skulle ha fog för sig vår tids valhänta inskolning av nyanställda regeringstjänstemän skulle ha fått den gamle kanslern att rysa. Oxenstierna försökte etablera statsnyttan som norm. En av tidens mest inflammerade frågor gällde frälsets patronatsrätt, adelsmannens rätt att utnämna kyrkoherde i den socken där han bodde eller ägde ett säteri. Vid en av rådets diskussioner i frågan betonade kanslern vikten av att landets styrelse inte blev partisk. Citat. Stundom gör bispen orätt, Stund om adelsmannen, stundom församlingen. Men mig är lika kär en adelsman och en bonde. Jag sitter här i regeringen som ingen adelsman, och skall aldrig här döma något ex affectione av tillgivenhet”. slutcitat. Bättre kan kravet på oväld knappast formuleras. Men det tog tid. Hans egen bror Gabriel, drots och därmed president i Svea hovrätt, var milt oförstående när frågan ställdes om han verkligen kunde ta ställning i en sak där hans egen svåger var inblandad. Han hade inte haft någon svårighet att gå sina svågrar emot i domsluten, menade han. Att det fanns fog för jävsregeln visade sig i ett fall under Kristinas regering när oxenstjärnor och bjälkar stod emot varandra i en intrikat arvstvist. Då drottningen räknade igenom herrarnas lojaliteter återstod bara fem av drygt tjugo ledamöter som med någon oväld kunde sitta till doms i saken. Kanslern kunde gå hårt hänt fram. Under hans frånvaro hade en franska äventyrare lurat i rådet att han behärskade en metod för att skilja ut silver och guld ur den malm som bröts i koppargruvorna. Han hade därför fått lov att arrendera dessa, liksom han fått kontrakt på att driva kronans salpeterbruk och annat. Det som gjorde saken betänklig var att riksmasken Jacob De la Gardi och riksamiralen Karl Karlsson Gyllenhielm hade bildat bolag med fransmannen, samtidigt som de i rådet bestämde villkoren för hans och därmed bolagets ärenden. Trots att Elagardi hörde till hans närmaste släkt och förbundna skrädde Oxenstierna inte orden när han läxade upp de båda kollegorna för deras inblandning. Statens ämbetsmän ska hålla fingrarna i styr så att de inte slinkar ner i syltburken. Historikern Svante Norrhem har betonat hur framsynt Axel Oxenstierna var jämfört med sina utländska samtider. Oxenstierna premierade utbildade och kompetenta medarbetare, medan Buckingham, en av den engelske kungens främsta medarbetare, huvudsakligen såg till lojalitet och kontrollerbarhet, skriver Norrhem. Än idag är det en viktig distinktion.